Vi vann Änglamarkpriset 2014. Föreningen har ju efter det gjort stora framsteg. Vi har blivit större och gjort en bra resa mot att få ut mycket kravgris på marknaden. Att kunna reglera kroppstemperaturen i ett gyttjebad, leta maskar och insekter och just sätta trynet i jorden är ju en väldigt naturlig instinkt för en gris. Och vi skulle vilja att det blev fler grisar som kunde komma ut och ha det så här som de har det.